Uppgift nummer 16. En cirkel med radien A tangerar med de positiva koordinataxlarna. De tangerar även en mindre cirkel som har mittpunkten i origo. Se figurer. Visa att den mindre cirkelns radie är den och då längden heter. Så den som vi skulle få är x är lika med a multiplicerat med roten ur 2 minus 1. Varför skrev jag x där? Därför jag vill använda den här som x. Och den här är a. Där. Och den här blir en rättvinklig triangel. Men hur stor den här då? Det kan vi konstatera här. Det är också radien. Det måste vara a också. Okej. Okay? Så alla radien är a. Men det är radien. Så. Då kan vi använda Pythagoras sats som säger så här. C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 och där B upphöjt till 2. Den här är vår C eller hypotenusan. Så har vi X plus A i kvadrat är lika med A upphöjt till 2 och där B upphöjt till 2. De är, vad heter det, likbenta. Okej, så har vi kvadreringsregel, så har vi x upphöjt till 2, och därmed 2ax, och därmed a upphöjt till 2. Är lika med, det är två stycken sådana, så 2a upphöjt till 2. Om vi subtraherar båda led med negativ, med 2a upphöjt till 2, minus 2a upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2. Och därmed 2ax. Subtraherar med a upphöjt till 2. Är lika med 0. Jag hoppas att ni ser den här nu som en undergradsekvation. Undergradsekvation. Med p som är 2a. Jag skriver att p är lika med 2a. Och sen q som är a upphöjt till 2. Negativ. Så då har vi PQ-formeln nu då att ta hand om. Så har vi x är lika med negativ p, så negativ 2a, dividerar med 2, plus minus roten ur p som är 2a, dividerar med 2 i kvadrat, subtraherar med negativ q, så har vi negativ a upphöjt till 2. Så har vi, den här blir negativ a. Plus minus, den här blir 1 i roten ur. Den här också blir 1, så har vi a upphöjt till 2. Plus a upphöjt till 2. Så har vi negativ a plus minus roten ur 2a upphöjt till 2. Och sen roten ur a upphöjt till 2 blir det a. Så har vi negativ a plus minus a roten ur 2. Alltså roten ur av den här är a. Så jag har tagit bort den från kvadratroten då. Men vi är bara intresserade med det positiva värden då. Om vi har a där, det betyder att vi har ju, den här blir större. Så om vi använder plus, då blir det positiv den här. Så har vi bara plus. Minus a plus a multiplicerat med roten ur 2. Ändrar vi den så har vi a roten ur 2 minus a. Byter vi platsen på dem. Och sen gemensam faktor blir det a. Så har vi roten ur 2 minus 1. Då blir det x. Då har vi visat. Vi har visat där. Det finns säkert andra sätt att räkna den här, men om det är jag som skulle räkna så jag skulle räkna på det här sättet.